Det gör det, ja. Får se vad killarna som kommer nu tycker om det. Mm. Våra två stora, riktiga rockikoner, de svenska, Jerry Williams och Dregen. Är det äntligen dags igen. Jerry Williams. Jag gillar att försöka hålla mig i form så här. Idag hade jag tänkt att vi skulle lära oss hur man knådar med leran. Tja. Jerry Williams egen show på gång som du håller på med nu. Ja. Vad händer i showen? Ah, det är väl mest att vi lirar en massa låtar. Ja, men det kanske något mer. Alltså, vad är temat då i showen? Ja, temat är väl rock and roll och så det som fanns innan. Va? Dregen, vad gör du nu för tiden? Vi har varit i Finland precis och spelat in en live-DVD för första gången. Som ska släppas någon gång till jul, tror jag. Med Backyard Babies. Mm. En hel dokumentär är det. Det är ganska roligt. Där ni pratar också då, blir intervjuade, eller? Ja, det är alltså gamla klipp från när vi startade. Det är från något gig i Nässjö i matsalen i skolan. 1989 eller något. Så det är liksom hela historien av Backyard Babies. Det är 15 år, det är gamla klipp och lite låtar från tv, intervjuer och fin box. Hörrni, enligt i alla fall somliga, och det firas runt om i världen nu, så fyller ju rocken 50 år. Mm. Vi firar det, tycker jag, också här ikväll. Okay. Kan ni inte vara med på det? Ja, absolut. Vi sjunger, va, nästan, eller? Kom igen då. Ska vi ställa oss? Ja, ni får också. Här Cindy Larsen levererar, alltså vår finaste rockjournalist här på Sveriges Television. Ja, eller rätt sagt, nu med konditor är min nya grejen. Som du har bakat. Hur tänkte du? Nitar och läder? Ja, jag hade i och för sig tänkt fråga både Jerry och Dregen om det där med rosen. Jag stod länge och funderade på om det skulle på eller inte. Ja, jag tycker ju att känns det löjligt? Rosen är väl jävligt rock på sitt sätt. Vi ska föra upp den till er för att. Och så får ni vara beredda, för det är alltså riktiga nitar, så att ni inte äter dem. För det tror jag gör hemskt ont i plomberna. Det är ingen som är nötallergiker heller. Nej. Nej. Men Per, vad säger du om Dregen och Jerry? Alltså, vad tänker du när du... Vad har de gjort för rock'n'roll? Hur? Alltså det känns ju... När jag bakade den här tårtan så tänkte jag då att... Den här lilla sköna oborstade finishen. Du är så tunn. Jag tar en liten bit till dig. Ja. Ja, men de är väl, jag tycker här sitter två stycken bevis på att bra rock inte alls byggs på en dag. Utan att Jerry började 62 och Dregen började nog lite innan, men 87 så satt han igång med Backyard Babies. Mm. Ja. Och båda har gjort sin version av bra svensk rock, tycker jag. Men Dregen, hur kommer det sig att det blev rock'n'roll för dig? Ja, det var nog en sån här filmis, som det hette. En filmis på Kiss, tror jag. Ja.
Så det var väl egentligen bandet Kiss och Sex Pistols, tror jag, som när man liksom som blev det första att man att du fastnade för ja, det. Ja, det blandat med Spindelmannen Blasker och först ja, ryska första femman på 80-talet, tror jag. Men varför blev det rock'n'roll för dig? Ja, det som var innan var ju rätt tråkigt alltså. Ja, vad tänker du på då? Ja, det var sån här valp, vad tar ni för valpen i fönstret och sånt där. Det var väl ingen som man gick i mål på direkt. Så att när första, fast jag lirade lite kvarpa innan jag gjorde. Det tyckte jag var rätt kul i och för sig, men när man hörde första rockprylarna där, då plockade undan kvarpan rätt snabbt alltså. Och du då, Dregen? Ja. Vilka som har påverkat. Alltså för mig musikaliskt så var det väl egentligen, förutom så här, Televinkenklubben, vad hette man av mig. Det var de första skivorna. Och Kiss och Pistols, så var det väl Guns N' Roses egentligen som var, blev lite. För de kom precis samtidigt exakt nästan när jag köpte min gitarr liksom. Och de kunde man identifiera sig med lite mer än. Morsan lyssnade väl liksom på Hep Stars och Stones och det. Men då tyckte man liksom att det var lite, det var sånt som föräldrarna lyssnade på. Gärde, vi vill gärna höra dig nu. Du garvar. Ja. Kan vi få höra något? Vad blir det? Ja, det är en boxarlåt. Okej. Då ska vi få höra en boxarlåt, när damer är där. Gärde Williams! Okej. Okay. Absolut. Skulle du kunna sjunga en sån låt? Men jag hade ju allt som en riktig rock'n'roll låt ska ha. Med en touch of gospel till och med, skulle jag säga. Precis, men vad är allt en rock'n'roll kille ska ha då? Hitta det, på det, det liksom, nej men liksom, det är väl, det måste ju vara lite fighters i rockmänniskor. Jag tycker inte att det har så mycket med, så många kan haka upp sig på liksom att det ska vara, ha med mode och kläder och sånt. Jag tror att det är mer. Det är någonting, det är som, det är värsta klyschan, men det är någonting liksom som man, det är en livsstil på något sätt. Mm. Men du är ingen som har mode och kläder. Lite svårt att tänka sig när man ser dig, men vi ska prata lite mer om mode och kläder och sånt sen. Okay. Jag tänkte Jerry skulle få vila ut lite nu när han har rockat på. Och visa klipp som vi har hittat som faktiskt stod på bandet har aldrig blivit sent. Vill du se dem? Nej. Nej, men vi vill. Du är så cool! Vad var det vi såg här? Ja, men det där var någon. De gjorde någon kortfilm som skulle gå, som gick på biograferna. För det fanns inga videos då. Och då skulle det vara groupies och allting med? Ja, det skulle väl ha det då. Det kanske något för er att lära er när ni gör er DVD? Dregen? Absolut. Vad tänkte du, Jerry? 63, då var du 21 om jag har räknat rätt. Ja. Vad tänkte du om din framtid då när du stod där? Ja, om det håller till lumpen så är det kanon. Var det så? Ja, det är klart. Men det, alla som lirar, det finns ju ingen som kan svära på vad de gör om 5 bast. Alltså. Det vet man ju inte. Men om, hade du liksom någon sån här karriärsteg och du tänkte att dit vill jag komma? Eller nej, jag vill lira. Det var det som var grejen. Jag tänkte just nu, har du tagit in rocken på privatteater och så? Har du kunnat tänka det, tror du, när du var i 21-årsåldern? Ja, man lirar nog, alltså, det är skitsamma vad man lirar någonstans egentligen. Bara under vilka former också. Och så länge man sliter in tillräckligt med deg som man går runt på, då säger man ju nöjd liksom, bara man får lira. Det spelar ingen roll var man står. Nej. Håller du med om det, Dregen? Skulle man kunna hitta er på privatteater? Någon privat Oscars till exempel i Stockholm?
Ja, du kan nog hitta oss vad fan som helst egentligen, skulle jag säga. Men ja, absolut. Liksom det är som med Jerry, det är liksom tid, det är liksom, det finns ju ingen liksom, man ska snacka lite skit om till exempel sådana här pojkband och allt som finns, de har ju liksom, det finns ju ett bäst före datum för att de är liksom slut när de är 30. Jag tror att jag är ganska bra när jag är skäggig och tjock när jag är 55 liksom. Du tror alltså man kan se Back Your Babies på en privatteater inom kort? Nej, men jag vet inte, det beror på lite vad. Så i den formen vi är nu så tror jag att det skulle vara lite konstigt kanske. Men jag menar... Varför det? Ja. Det har väl med decibel att göra, tror jag. Per, vi ska kolla på lite gamla pressklipp. Barnförbjud The Beatles. Det rasades och ryades i vuxenvärlden. Och höftvikningarna och man skällde på Elvis. Och det var ju väldigt... Och djävulstyrkan pratar man om. Och det är liksom... Nu pratar man ju liksom om Eminem till exempel och texter blir man upprörd över och så. Var går gränsen? Alltså vad kommer man kunna bli upprörd över, säg om 25 år? Det där ändras väl hela tiden. Ja, det är... Allting som har, det har ju ändå någonstans med liksom lite konst att göra. Det... Men de som är 20-25 bast, de pysslar med, det är väl inte meningen att de som är 60 ska hacka i sig det. Jag tror de skiter fullständigt i det och det gör de rätt i. Jo, men så säger man ju alltid. Men tänker, man nu har ändå gjort ganska mycket. Druckit blod och ätit rått kött och slatt sönder gitarrer och håll på. Alltså, var går gränsen? Hur långt kan gränsen gå, så att säga, inom rock'n'roll? Tror ni? Nej, jag tycker väl inte det är så mycket rock'n'roll att dricka blod. Det har ju ingen rock'n'roll att göra. Men jag menar, det kan ju vilken flane som helst. Men vad ska vi göra på kocken då? Fan, om man ska tatuering och grejer idag. Om man ska vara sticka ut så ska man inte ha. Fan, det är ju... Det är ju en tatuera-shop för fan i varenda. Det finns ju bara tattoo och 7-Eleven hela stan, tycker jag. Om 5 år ser alla ut som Pat Boone, vet du. Jag tycker att de är jätterebeller. Ja. Och ni har fått välja ut varsin rockdoll-låt som har betytt mycket för er. Ska vi börja med din, Dregen? Okej. Guns N' Roses, Paradise City. Kanske liksom inte är det absolut, liksom, det är svårt att sätta liksom fingret på vad som är absolut bäst, men just, det är bara för att de betydde jävligt mycket för oss just när de kom. Ja, men gjorde de något nytt då som ni inte hade hört förut? Ja, men de var liksom lite råare än det. Det var liksom en period där det var mycket liksom, de höll på med hårsprayen, spela gitarr egentligen. Och de kom liksom bara som ett... Man tyckte att det lät som att man spelat in i något gammalt garage, liksom. Äkta, var jag. Vad säger Jerry om det här? Ja, jag tycker det är bra. Asbra. Men du har valt ett annat klipp. Ja, det har jag gjort. Vi ska kolla på det också. Mm. Rock to the east, rock to the west, but she's the girl that I love it. Gillar du? Du får berätta. Ja. Jo, men alltså det där är en av de ballaste fraser som någon har kommit på. Den är Tutti Frutti. Och sen, alltså, det som de gör där, om man jämför det med det de höll på med innan. Så att det fanns inte på banan överhuvudtaget, liksom. Vad var den stora skillnaden då? Jo, alltså man tyckte... Alla vuxna då tyckte jag att han sjunger, att han bara skriker. Men det var det som var grejen. Och hur han skrek också. Och så är det asbra band. Det är ju bra fortfarande. Alltså. Mm. Men vad är det som är så stort med honom då? Liksom? Ja, hela stuk. Alltså det var ingen som hade pysslat någonting i närheten av det här. Det fanns bluesgubbar innan, fanns lite gospel och så här. Men det här var ju hela vägen ut.
Och så lirar de stenhård 2-4. Det är fräckt. Ja, kanon. Men hörni, det är ju inte bara då musiken som betyder något för rocken, utan paketeringen är ju ändå ganska viktig ändå. Vi kan väl ändå ta det som ändå är viktiga, som måste till alltså, för någon som inte håller på så mycket med rock'n'roll. Vad säger Jerry? Ja, ball eko på micken, det är viktigt. Mm, då tänker jag mer på attiraljer. Alltså attiraljer, ja. Jo men det ändras ju hela tiden. Ja, men finns det inte ett baskit? Jeans och skinn är väl ganska boss. Funkar så. Alltid, ja, va? Har väl ändå också alltid funkat? Ja, oh, det har väl varit med hela vägen. Fast på olika snubbar. Så. Mm. Men vad skulle hända om du sminkade av dig och tar av alla ringarna och liksom sudde över tatueringarna och sådär för dig? Ja, så det blir 20 gram lättare. Nej, men det är väl inte så... Ja, jag vet inte, det har inte hänt så mycket egentligen. Jag har kommit över den gränsen liksom, att det är liksom... Jag vet vem jag är liksom. Mm. Det är bara för att du ska tycka att det är kul att titta på. Men hörru Jerry, när slog du sönder ett hotellrum senast? Kan ha varit på 80 någon gång. Har du gjort det? Ja. Ett helt hotellrum? Ja, flera. Är inte det bara hittepå? Har du verkligen slagit sönder? Nej, jag har väl inte rensat helt rum. Jag har väl rensat någon del sådär någon gång. Slängt ut tv genom fönstret? Ja, eller? Jag tror att vi... Inte jag själv, men alltså jag var med när den åkte ut. Okej. Okay. Men varför gör man det? Slå sönder ett hotellrum? Nej, det då... Alltså när det hände när jag... Då hade vi nog varit på turné rätt länge och alla hade väl lite spader. Och så var de... jävligt korkade på det där hotellet. Och då fick ni nog? Ja, det blev lite att nu tar vi och spör upp hotellet. Och då gjorde vi det. Mm. Dregen då? Ja. Hur med dig, hotellrum? Ja, men det var lite mer en sån grej förr faktiskt. Mm. När man inte turnerade så jävla mycket. För nu blir det lite... Jag kommer inte hem till min lägenhet och slår sönder min egen lägenhet. Så det blir lite sådär att man... När man bor på hotell hela tiden så tar man liksom lite mer hand om det kanske. Men nu är de ju nice här också. Men ja, faktiskt. Ja, de var otrevligare förut. Ja, det skulle jag vilja faktiskt. Nu är det lite mer så... Även om man bor på liksom fina hotell så brukar personalen vara rätt trevlig. Nej, när vi åkte med första bandet där, med Violence, alltså riktiga turnéer. Alltså, de ville ju inte att vi skulle bo på deras hotell. Det är inte jämnt, men det hände ju flera gånger. För att de var så rädda att de skulle slå sönder det? Nej, det hade väl inte kommit på tapeten då. Men de var jävligt snorkiga. Men hörni, det här med party och fester och sådär då? Är det mycket sånt, Dregen? Ja, det är väl lite för mycket faktiskt, egentligen. Men hur pallar man med det? Ni har ju ändå ett vanligt jobb som ni ska sköta. Pallar man festa så? Jag fattar inte det. Ja, men det är ganska kul också. Ja, men allvarligt talat, det är helt okej att komma lite bak i stan efter, liksom, när man ska spela. Ja, det är väl det. Jag vet inte. Det är det som är lite blusen med det hela på något sätt, tycker jag. Håller Jerry med? Ja, men det där är ju olika. Alltså. En del kan ju lira halvpackad utan att man märker det, men jag fixar inte det. Alltså. Jag fixar inte att ta en bira. Jag fixar inte lira bakis heller. Jag dricker aldrig innan jag spelar som en jävla kratta. Men just det här, men däremot så är vi nog jävligt bra på att spela bakis. Mm. Hur är det med groupies då? Vi såg ju några på din fina film här. Ja, det ser. Har ju varit en del genom åren. Har de förändrats? De hänger med de där majsna. Alltid. Men har det förändrats, tycker du, liksom, under årens lopp? Groupiesarna? Ja, de ser inte likadana ut. Nej, men liksom, jag tänker, förr i tiden så hängde de väl med, liksom. På turnéer och följde med. Nej, jag tror inte det har ändrat sig så mycket. Men hänger det med såna majsor, som du säger, i bussar och sånt, som följer med dig igen, samma? Nej, men vi ligger ju still på samma hak hela tiden nu. Nej, men det finns ju lite olika sorts. Jag tycker det är väldigt taskigt att kalla alla tjejer som gillar bandet för groupies. Det är fans, heter det väl också. Men vad tänker du då? Men alltså, groupiesen är mer liksom de som hakar efter och vill mer. Fansen är okej. Ja, alltså en groupie vet ju inte vad senaste plattan heter, men de vet ju vilket hotellrum du bor på.
Det är en grupp. Men vi har pratat lite myter här nu, sönderslagna hotellrum, och vi är överens om att det är läder och nitar, alltid går hem och lite annat sådär. Då har jag kommit fram till den här punkten. Hur tänkte du här? Ja, vi sa ju förut då, va? Vi sa att myter, det var ju lite grann hos hotellrums, kastade ut tv och så hotellrummet. Det var nitar och läder, fräcka grejer, kläder och sånt. Och då undrar jag, Jerry, hur tänkte du här? Ah, jag vet inte om jag ska därifrån, tror jag. Men kan du berätta om den här bilden? Ja, det kan jag. Mm. Det är... Vi gjorde en låt som heter Guitarsen. Jag tror... Det är ingen jävel som Guitarsen. Har hört... Guitarsen? Ja, på svenska. Och jag tror det är ingen jävel som har hört den där. Och det är tur det. Och jag trodde ingen hade sett det heller. Och det är... Så det är ett skivomslag. Vad sa du att det är? Ett skivomslag. Jag vet, och vet du vad? Det är stulet. Alltså, vi skulle hitta skivan i arkivet. Skivdalet är stulet. Okej. Okay. Ja, väldigt eftertraktat och kultigt. Guitarzan, sa du? Ja. Ja, men det vet du. Riktig ökenlåt. Hörrni, vi ska skärpa ihop oss lite. Nu ska vi bjuda in en doktorand i musikvetenskap. Mycket välkommen hit, Linus Johansson. Välkommen. Tack. Linus, berätta. Du har en kurs på Uppsala universitet. Mm. Rockens historia och mytologier som går för första gången den här terminen. Och, ja, i korthet handlar om att se att det inte finns några självklara motsättningar utan snarare samspel mellan hur mytologier och historia formas och dokumenteras. Ska vi lägga den kursen, eller? Ja, gott den. Ja, ni har gått den i livet. Det är det vi tänker. Så ni ska få avlägga en liten tentamen tillsammans. Ni ska få samarbeta såklart. Ja, okej. Okay. Mm. Och Linus, du har förberett några ganska vassa frågor här till killarna. Ja. Mm. Men kör igång då, så får ni samarbeta med svaren. Prata ihop er. Okej. Ja. Har vi första frågan. Fångat in tillräckligt mycket information i livets hårda skola, så att säga. Den första frågan handlar om rockrebeller, vilket redan har kommit på tal här. Jag tänkte att ni ska räkna upp minst tre låtar med ordet rebell i titeln. Om ni för att få några poäng överhuvudtaget så... Ja. Ni... Rebel Yell med... Rebel Rouser. Ja. Den första var ju... Vad heter han nu igen? Står det still? Billy Idol. Billy Idol. Eller Rebel Yell. Mm. Och Rebel Rouser var... Dwayne Eddie. Ja. I'm a rebel med Accept också. Ja. Vill du ha fler? Ja, ni vill ha fler poäng. Johnny Cash måste ha gjort någon rebel-låt. Ja, kan hitta på några. Ja, kanske ligger lite utanför. Jag spelade faktiskt in en igår på finska. Det är från Rebel. Vad fan hette det nu? Kan inte få poäng för den. Okej, okej, då har ni 4 poäng så långt. Oj, vad fort man, det är ju svårt att få 4 poäng på universitetet. Fick ja, det är inte sådana poäng. Alltså, de poängen tar en vecka att få, så att det är inte riktigt något. Ja, det går vidare. Mm. Okej, nu blir det lite lättare då. Ni ska få höra 3 låtar. Ni får bara höra introt. Jag tror inte att ni behöver höra sången eller någonting för att kunna identifiera dem här. Men sätt dem så fort ni kan då. Mm. Och då kommer den första låten här nu. Bob Dylan. Vad heter den? Den heter inte Everybody Must Get Stoned. Men den heter så mycket som... Jerry. Första låten på... Fråga inte mig. Blond om blond. Ja. Men... Ja, du får helt klart poäng för det. Ja, snyggt. Rainy Day Women. Rainy Day Women. Okej, andra låten. Jimi Hendrix. Cross Town Traffic. Nej. Den här kunde ju till och med jag, alltså. Men vad säger du då? Det är ju Hendrix. Det är Purple Haze. Ja, exakt. Ja, då får du ett poäng. Oj, plätt.
Han är duktig, bra en bulle. Ja, okay. 67, väldigt bra år. Okej, okay, tredje låten. Sista. Oh, Lou Reed, Velvet Underground. Waiting for my man. Yeah. Ja, men Dregen, det här har du ju din styrka. Ja, samma år. 67 också. Ja. Har du summerat? Ja. Om jag räknar ihop det här så ser jag att, ja, jag tycker att det var väldigt bra gjort. Och men vad ungefärliga universitetspoäng, vad fick de? Universitetspoäng? Ja, ja, en 0,02 ungefär kanske. Det är mycket. Är det bra det? Verkligen. Får de diplom? Ni får varsitt diplom. Ja. Här är till... Gratulerar! Tack så mycket. Tack så hemskt mycket. Vad roligt för er. Ja. Mm. Vad står det längst ner? Och tänka rätt är stort och rocka fett är större. Ja. Och rockuniversitetet i Uppsala. En diplom har fått en kast med liten boll. Nej, och poäng på universitetet. Kan du skriva in i CV:t? Ja. Tack så hemskt mycket båda två, ja, för att ni kom tack hit. Lycka till i framtiden. Och tack Linus. Ja, och medan Alcazar nu förbereder sin